Vad fan, det är fan, fan. Dagens kluris. Varför känner man inte när det växer finnar? Eller när typ håret växer ut? Klockan är 9 och vi är på väg till våran destination, va? Vårat resmål. Och ni vet inte vart vi ska, men vi vet det. Så att jag tänkte att ni får försöka lista ut det på vägen. Så, ja. Men våran skjuts står här i alla fall och det blir bara en sån här endags grej. Sen åker vi hem ikväll. Så ni får följa med helt enkelt så får ni se vart vi hamnar någonstans. Nu är vi ute på lite shoppingtur typ för att... Ah nej, men jag går väl här bak då! För att Linus behöver köpa shorts. Och de skiter i att jag inte kan gå riktigt, men okej. Okay. Tack, tack boys, tack. Hej, hej! Jag tänkte köpa den och sätta på mig den direkt. Absolut, ja. Ta bort lapparna. Så, nu kan alla se att jag är ett robotben också, så nu kommer jag få gå före i kön. Fast ni vet inte vart den. Nu har vi handlat klart. Alla fick någonting i påsen. Så, ja. Och vi har bytt om också. Linus fick ett par shorts. Känner du dig stolt? Det känns mycket bättre. Bra. Härligt att höra. Ja. Så nu är vi på väg igen. Och ni vet fortfarande inte vart vi ska. Vad heter du då? Du köpte den du har på. Jag köpte den här. Jag är brun om bena, precis som det ska vara. Och därför vill jag sjunga att bruna ben är bra. Och sommar. Till kassan. Vi ska köpa entrébiljetter till... Jag vet inte om de har kommit på vart vi är. Men vi får se alldeles strax. Men vi står i alla fall i kö nu till biljetter, entré, skjuta hit i grejen. Ja. Förstår ni vart vi är? Gröna fucking Lund. Gröna fucking Lund. Gröna Lund. Det är ganska kul att vi sa att vi absolut inte skulle åka till Stockholm. Så hamnar vi här ändå. Så blir det Stockholm. Aj, aj. Jag vet inte om man som är loss. Ser du fram emot den här karusellen? Nej. Vadå då? För att inte gilla karusellen. Linus, vad ska du äta? Det får ni se.
kör. Ska det vara en hel pizza? Nej, vad fan. Jag klagar, det gör jag. Blev ni besvikna? Ja. Tyckte det var fin, ja. Så här man gör när man gör specialbeställningar, då får man bara skit. Ja, det är rufft. Vill ni bara ha lite bara ha en var. Kanske en var. Ja, en var. Nu kostar den då? 200 spänn. Vad var skönt! Sätt fast handen. Sitter fast. Nu går vi in. Varför åker vi inte till någon djurpark istället? Eller kolla på typ ett slott. Eller museum eller? Ja, alltså någonting som sånt där. Jävligt kul. Jävligt. Berätta hur du känner dig på. Jag känner mig inte bra. Jag är kissnödig. Jag mår illa. Nej, nu ska vi åka tilt. Fritt va? Tilt. Vad sa du? Hur har dagen varit hittills? Den var bra. Den var bra. Ja, den var bra. Vad ska du åka nu då? Jag vet inte vad den heter, men den snurrar väldigt mycket. Och jag gillar inte sånt. Vi kände oss nöjda med dagen. Och Insane var stängd, så att vi blev ledsna och åkte hem. Och vi vann ingenting heller, så att vi blev ännu mer ledsna. Vi var ju ändå så där i 7 timmar. Ja. Minst. Och då var vi meningen att vi skulle gå på sommarkrysset egentligen, men vi hörde ju allting från typ såhär soundchecket och genrepet och det, så vi sköt det också. Så nu är vi på väg till en restaurang och ska äta. Nu är vi på Chop Chop. Och jag tog stekt ris med orange chicken, prawn crackers och pårullar, satsur och en sån här fortune cookie. Och det är bara jag som har fått mat. Ja, vi får smak. No. Det är så här förtur för Asians. Hello. Hello. How are you doing? Alina. Nu har vi kommit hem och klockan är typ, alltså vi kom hem för kanske en halvtimme sen, timme sen. Och klockan är, Linus, vad är klockan? Halv elva. Halv elva. Alltså shit, jag förstår inte hur det kan ha... Det är fortfarande jättemycket batteri kvar, jag förstår inte. Jag har filmat jättemycket tycker jag. Klockan är 10:30 och vi har kommit hem från Stockholm. Och det har varit en jättelyckad dag och jätte...
jättevarm dag, kan jag lova. Alltså jag har svettat som en gris. Men alltså det har varit, alltså det var en sån spontan grej liksom att vi åkte iväg till Stockholm. Vi sa ju först att vi absolut inte skulle åka till Stockholm för att det känns onödigt. Men här blev Stockholm ändå. För att vi hade två kompisar som också skulle, eller som också ville åka iväg på Grönan. Och jag älskar så här nöjesparker och Liseberg och Gröna Lund och sådär. Så att jag var jättetaggad, så att jag sa direkt bara, vi åker, vi åker. Och Linus han hängde på bara för att han tycker inte om karuseller. I början när vi kom kanske 12. Kan vi ha kommit 12 eller? Ja, vi kom kanske kring 12 och då var det inte mycket folk alls. Så då var det liksom kanske så här 5 minuters kö kanske. Till alla karuseller. Men sen så kom det jättemycket folk och det var nästan en timmes kö till varje karusell. Och Insane stängdes av, så det var jättetråkigt. Vi hann åka i alla fall en gång, men vi hade ju velat åkt Insane fler gånger, för det är ju typ den som är roligast på Gröna Lund. Nu så ska vi väl typ se på film, är det tänkt. Och bara liksom mysa och ta det lugnt och sova och sådär. För imorgon ska vi upp och plocka jordgubbar och göra lite andra saker. Jag tror att vi ska åka och kanske bada eller någonting. Det beror också lite på vädret. Vi får se. Men nu blir det film i alla fall. Så jag tänkte avsluta den här vloggen. För jag tror att den kommer bli ganska lång. Kanske. Vi får se. Kanske inte. Men ja, så att ni vet också att ni vet va. Men jag hoppas att ni har tyckt att den här vloggen varit rolig att kolla på. Och ja, ni får gärna försöka komma på ett svar på den här frågan som jag ställde i morse. För att jag tänker fortfarande på den. Hur man inte kan känna när man typ så här, ja men när finnar växer eller när håret växer eller någonting sånt. Så ni får gärna komma fram med en teori på det. Så ses vi imorgon igen. Puss och kram på er. Hälsa puss, Linus. Puss, puss. Godnatt.